Jag ska undersöka vad som händer med temperaturen i muggen efter lång tid här Vad är det som händer? Ja, vi tittar så här. Okej, okay. vi låter lilla t vara 5 eh, timmar då, blir, då betyder det att stora T är ungefär lika med då Eller kanske blir lika med, vi får se 21 minus 21 gånger 2 upphöjt till minus 5. Och då får jag temperaturen ungefär då till 20,34 grader Celsius. Och om vi tar då T lika med 7 timmar. Vad händer då? Ja, då ska vi byta ut den här minus 5 mot minus 7. Då skriver jag 21 minus 21 gånger 2 upphöjt till minus 7. Då får jag den här temperaturen till ungefär 20,84 grader Celsius vi tar t lika med 10 timmar. Vad får jag då? 21 minus 21 gånger 2 upphöjt till minus 10. Så sen ser vi vad det blir. Så där. Då får jag temperaturen till ungefär 20. 20,98 grader Celsius. Vi tar T lika med kan ta 15 timmar. T ungefär. Då tar jag 21 minus 21 gånger 2 upphöjt till minus 15. Och då får jag det här till 20,999 grader Celsius. T lika med 20 timmar. T ungefär då. Slår vi 21. Då ska vi se. Minus 21 gånger 2 upphöjt till 20. Minus 20 där. Då får jag 20, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, Vi ska ha en till 9. Och så sen en 8 där. Sådär. Så det verkar som om den här temperaturen går mot 21 grader när tiden blir stor. Så när vi skriver svar här. När tiden ökar närmar sig temperaturen 21 grader Celsius och Om vi tittar på den här formen, vad är det för någonting som det här betyder? Den här formen kan vi faktiskt skriva om som t lika med 21 minus 21 gånger. 2 upphöjt till minus t, det kan vi skriva som 1 genom 2 upphöjt till t utan minustecken. Och det här kan vi sen skriva om en gång till. Vi kan skriva det som T är lika med 21 minus 21 gånger 1 som är 21 delat med 2 upphöjt till T här. Och när tiden, när t t:et ökar så får jag ju två upphöjt till någonting här och den här nämnaren den kommer att bli större och större och större och större, och större när tiden ökar. Så ju längre tiden går desto större kommer den här nämnaren att bli. Och då har jag ju 21 delat med den nämnaren och 21 delat med ett mycket stort tal det blir ett tal som är väldigt nära 0. Så vi får då 21 minus ett tal som är ganska nära noll. Och ju större t jag får desto mindre kommer det här att bli. Det här kommer att bli så nära noll som möjligt. Och då får jag 21 minus någonting som nära noll. Och då blir det bara den här 21 kvar. Så man skulle faktiskt kunna resonera att det här. Är sluttemperaturen man får när tiden är väldigt stor. Alltså det har gått lång tid. För den här formen, det är då sluttemperaturen här minus någonting sådär. Så när tiden ökar så närmar sig temperaturen 21 grader. Men som sagt man behöver inte analysera formen, Utan det räcker att göra ett sånt här. Man undersöker vad händer. När t blir större och större, vad händer med stora T?